Hallå fina fina ni och välkomna tillbaka hit. Idag blir det ingen vanlig vlogg. Eller ja, jo det blir det. Men idag är även starten på min YouTube-kanals tredje vloggvecka. Jajamensan. Nu är det vlogg nummer 1 i en serie av 7 vloggar som kommer komma här varje dag i en vecka. Japp, jag ger mig på det här igen. För att ni skänkte ju pengar i min musikhjälpenbössa. Så jag har lovat er en vloggvecka. Sen tycker jag ju självklart att det är jättekul. Och jag vet att ni uppskattar det framförallt. Så nu blir det en vloggvecka här. Jag har ju tidigare filmat vloggvecka på sommaren. På min sommarsemester. Men nu har jag ju min julsemester. Så då tänkte jag att jag ska försöka mig på att återigen producera 7 videor och lägga upp. Förra gången, min förra vloggvecka nu i somras, blev ju så uppskattad och ni likade och ni tittade och ni kommenterade. Jag fick massa nya prenumeranter. Så jag skulle ju självklart uppskatta om ni stöttar mig på samma sätt även i den här vloggveckan. Framförallt tittar på videorna för att ja, ni vet ju hur mycket tid och energi som det går åt att göra en vloggvecka. Så jag skulle bli jätteglad om ni ja, prenumererar så att ni inte missar mina videor, kolla på alla videor, lämna kommentarer och så. Men jag vet att ni kommer göra det, så jag behöver knappt säga någonting för att ni stöttar alltid mig. Ja, så vi kör igång nu bara helt enkelt. Det är bara att kicka igång den som Cammy hade sagt. Och nu är klockan faktiskt redan 12. Och idag är det den 27 december, så hela julen har varit. Och jag är jätteglad att den är över, om jag ska vara helt ärlig. Och för er som inte följer mig på Instagram och så har ju inte ni haft någon koll på mig och vad jag har gjort nu under jul. Men jag åkte alltså den 22 till Stenungsund till mina föräldrar och var där till igår den 26. Och både min syster och hennes sambo var där, min bror och hans 2 barn. Och mamma och pappa då förstås. Det som var mysigt med julen var att jag och Felicia umgicks jättemycket. Och vi umgicks framförallt med barnen. Försökte fokusera på det. Så vi har pysslat och målat och spelat spel och gått på bio. Dekorerat pepparkakor och ja, försökt ha det mysigt med dem. Sen har det varit som det har varit runt omkring. Liksom, ganska tjafsigt och kaosigt och ja, inte så kul. Och det är därför som jag inte gillar julen. För att det blir alltid så här på något konstigt vänster. Men det var särskilt mycket den här julen. Så nu, jag är ganska slut just nu faktiskt. På grund av det. Nu ska jag försöka släppa det. Och blicka framåt. Idag i alla fall. Just nu håller jag bara på att mysa runt här i ja, mina myskläder. Jag ska om en liten stund iväg. För att jag och Felicia ska till Liseberg. Så julen är ju inte helt över än, men jag ska försöka inte tänka så mycket på att det är just jul på Liseberg, utan mest att jag och Felicia ska ha det lite mysigt, kanske dricka lite glögg eller varm choklad, käka brända mandlar, kolla på lampor i träd och mysa lite. Så det ska vi göra om ett par timmar. Så innan dess behöver jag bara göra ordning lite här i lägenheten. Jag tvättade innan jag drog till Stenungsund, så det hänger här. Sen har jag inte packat upp min väska än. Lite julklappar och lite prylar. Så det ska jag ta tag i. Och sen så ska jag duscha. Jag tror jag bangar och tvättar håret. För jag tvättar det här om dagen och jag ska ändå ha mössa på mig. Med lite smink. En outfit. Och så. Så det är bara att hänga med. Jag hoppas att ni kommer tycka att det är kul med vloggvecka. Och att ni är taggade nu på 7 videor som kommer komma här på kanalen. Nu kör vi. Jag hoppas att ni har mått bra i jul. Så bra som man kan. Det är många som skriver till mig att ni också liksom har det ganska tufft runt jul. Och jag vet att många känner sig väldigt ensamma under jul och sådär. Men jag hoppas att ni är okej. Okay. Någonting som var kul nu när jag var i Stenungsund var ju att jag fixade lite överraskningskalas åt min syster. För hon fyller ju år 3 januari. Så det är ju väldigt tätt in på jul och nyår och allt. Så nu då när hon kom, så här köpte jag en jättegod tårta och jag köpte ballonger och girlanger och serpentiner och konfetti och allting och överraskade henne med presenter och ja, hon blev jätteglad så det var väldigt kul. Och jag köpte, vi båda älskar ju Molly Sandén, så jag köpte, Molly har ju släppt en parfym hos Nordic Feel så jag köpte den till henne i födelsedagspresent.
Hon blev jätteglad. Och den luktar så gott så jag funderar på att köpa den till mig själv. På tal om det fyller jag ju 30 år nästa år. Så det kan vi ju börja värma upp inför. 14 maj. Kom ihåg. Sabbe 30 år. Då ska vi se. Det här är det värsta med att åka bort tycker jag. Alltså att packa upp. Det är så jävla tråkigt. Smutstvätt. Tofflor. Hela att jag bara kastar bort allt. Smink. Jag köpte en ny pyjamas på H&M när jag var i Sinusön. Gosigt va? Så då var den tömd. Eller ja. Lite grejer ska plockas in också. Men den här i alla fall. Att vi kan få bort den här. Den tar upp halva mitt hallgolv. Hallå, tack så mycket. Jag har fått undan någorlunda här, packat ur resväskan och sådär. Lite pill kvar, men... Ja. Nu fick jag en leverans här från Mathem. Och det är inte mat, för som vi har konstaterat är ju Mathem ganska dyrt. Men jag har beställt förvaringslådor och burkar och så. För att jag tänker organisera i mitt kök. Så det kommer komma här nu under vloggveckan, för jag hinner inte det idag. Så att stay tuned för lite organisering av kök. Jag är väldigt taggad på det. Men nu måste jag hoppa in i duschen och tvätta av kroppen. Så då har jag duschat och nu ska jag sminka mig lite grann. Och så håller jag på att kolla igenom vloggar. Det är ju något av det bästa när man liksom har varit iväg hemifrån. Och får komma hem och bara chilla och kolla på alla YouTube-videor man har missat. Någonting som är negativt med att vlogga själv, alltså negativt, det är inte negativt, men det är ju att när jag kollar på andras vloggar så blir det ofta att jag själv tänker på mina vloggar och jämför mig och aha, nu gjorde den så och den effekten och där hade jag nog klippt lite, alltså jag granskade med typ arbetsögon. Eller så antingen att man tycker att någonting är bra och man vill göra likadant. Eller ibland så tänker jag såhär, så hade jag nog inte gjort i redigeringen. Ja. Så där håller man på. Så ibland så kan jag känna så här: nej men nu kan jag inte njuta av att kolla på vloggar och då byter jag liksom kolla på någon serie eller någonting. Dags för lite smink. Och Helene Torsgården då. Så då är man sminkad och färdig. Skönt. Jag har tagit på mig min gosiga tröja. Alltså nu måste jag ju klä mig riktigt varmt. För att det är skitkallt ute. Det kommer ju bli lite kallare ikväll när det mörknar säkert. Så att jag har tagit på mig min tjocka polotröja. Och så har jag tagit på mig leggings. Och tänker att jag ska ha dem under mina byxor. Så jag har dubbla byxor. Och mössa och jacka och vantar och halsduk och allt detta. Och så har jag bara gjort en fläta. För att det är skönt när man har halsduk och håret blir så tovigt annars. Så jag är redo. Nu är klockan 13:30. Och Felicia är nu och är på lunch med några bekanta. Så hon skulle vara klar vid typ 3. Så vi får väl se om jag åker snart. Jag kan inte riktigt bestämma om jag ska ta bil eller om jag ska ta spårvagnen. Bilen är ju väldigt bekväm. Det är ju det här med parkering. Det finns ju massa parkeringar, men de bygger ju om så himla mycket och de bygger om särskilt mycket vid Liseberg. Jag tror faktiskt att jag tar spårvagnen. Och vet ni vad jag fick från Felicia i julklapp? Världens bästa julklapp! Jag blev så överraskad, jag hade ingen aning om hon skulle köpa. Till Miriam Bryant. Alltså jag älskar ju Miriam Bryant och jag har aldrig sett henne. Och min syster älskar också Miriam. Och jag hoppas nu att det kommer bli av, att, för det är 5 mars, så då kan man väl hoppas att
Det lugnar ner sig lite med, ni vet, allting. Ståplats också. Fy fan vad kul. Ja, jag blev så glad och glatt överraskad när jag öppnade den i julklappen. Och en annan julklapp som jag också fick från Felicia. Eller från julklappsspelet som hon vann men gav till mig. Alltså hon är så jävla gullig. Ett Harry Potter-pussel. Jag kämpade om detta julklappsspelet. Jag ville verkligen ha det. Men så lyckades hon knipa det. Och så sa hon att jag kunde få det. Så gulligt. Och så är det från min favoritbok också. Fenixorden. Okej, gänget. Nu blir det plötsligt lite bråttom. Felicia ringde precis och sa att de är liksom färdiga nu på lunchen, brunchen. Så jag ska gå in och möta henne nu vid korsvägen. Får jag börja gå? Men jag tar med er. Och så går vi till spårvagnen. Och möter upp Felicia. Johan, nu står jag och väntar på spårvagnen här med mig. Och får solen rakt i ögonen, men det är skönt. Och nu kommer spårvagnen här. Perfekt. Åh, vad kallt det är! Ett dygn i på. Det var jävligt varmt och skönt här inne. Och jag tänkte att du skulle sitta där. När var du här då? 5 minuter sedan typ. Jag gick in i Brunnspark och tänkte att jag måste köpa ett par till vantar att ha under mina jävla skinnvantar. För det var så, jag var ute igår kväll och då var det så jävla kallt. Och de värmer inte så mycket. Nej, så gick jag in på Kubus och så fanns det ett par vantar kvar. Jävla mellanmångsrea. Så jag bara, alla bara jag köpte ju de här från H&M. Nu ska vi inte lyssna. Well, nu kör vi. Undrar om det kommer vara många där eller om alltså jag hörde några på spårvagnen som bara, det ska åka Lisebergsbanan och massa familjer som var på väg hit. Ofta man kan åka Lisebergsbanan. Ja. Men fattar du vad kallt eller? Ja, man kommer ju tänderna kommer ju ramla av. Nu går vi in och checkar läget. Det är vanlig original, marsipan bara. Men ta en sån. En sån? Ja. Det blir 70 kronor där. Du har hoppat mycket du. Ja, marsipan och brända mandlar och korv. Nu har jag hela kvällen att äta. Jag har köpt chokladmandlar i alla fall. Kolla här då. Fröken Vivis leksaksbord. Ja, vad ska du ha där? Det såg bara så gullig ut. Jag har köpt glöd. Mm. Omringar. Var den god? Ja, det var jättegod. Den var så glöd i en drucke. God, det är så gummigt. Och russin och mandel. Obligatoriskt. Vad är det? Så gullig med halsduk och mössa. Det var, det såg ni säkert på allt jag filmat. Gå runt med Felicia och småprata och kolla på allt mysigt och köpa lite grejer. Jag köpte chokladmandlar, det sa jag va? Felicia köpte väldigt mycket mer, men hon är alltid så. Det är så jävla skönt att hon liksom älskar att typ handla delikatesser. Jag vet ibland när vi båda bodde i Göteborg så kunde vi åka till en jättestor ICA som heter ICA Fokus. Ni som är från Göteborg vet ju.
Det är en jättestor Ica med massa goa saker och grejer. Och hon kunde gå runt där. Alltså hade inte jag stoppat henne, han hade gått runt där i 3 timmar. Hon hade bara plockat på sig så här goda ostar och någon ölkorv och någon... Alltså, ja. Sån är hon, livsnjutare. Så att det är perfekt för henne. Men jag ska mumsa på de här. Nu är klockan så mycket som... 6:02. Och, oh my god, det blev så kallt där borta. Jag frös inte på överkroppen, så jag hade pressat på mig bra med tröjan och min tjocka jacka och mössa och halsduk och så. Men fötterna, oh my god. Jag skulle haft raggsocka på mig, för tårna kändes som att de var isbitar helt enkelt. Så det här var väl det sista juliga som sker för det här året. Nu pausar vi julen till nästa år. Nu ska jag testa en chokladmandel. Jag borde ju typ äta middag om en liten stund, men jag är inte så hungrig än. Alltså, stod vid någon gubbeman som sålde olika korvar och ölkorvar och sånt. Och han gav oss smakprov efter smakprov. Och nu vet, så står man där och bara, tack. Och så vill man inte vara otrevlig och säga nej, utan bara liksom, tack, tack. Och efter typ så här 6:e biten korv så känner man ju knappt skillnad på dem. Och jag och Felicia bara, Som tur var så köpte Felicia lite älgprinskorv. För att man skäms ju om man får massa smakprov och så inte köper någonting. Ja. Alltså det är så gott. Så nu ska jag sitta här och tina upp lite. Lite mudor, lite vatten ifall han är törstig efter långa bilresan och hans fina kopp. Okej, nu drar vi. Oh my god, klockan är nu 23:09 och alltså det tog väldigt lång tid för mig att värma upp, ska jag säga. Alltså jag låg och frös och huttrade i den här soffan, men nu börjar jag bli väldigt varm. Så nu är värmen tillbaka i kroppen. Vad har jag gjort de senaste timmarna? Jo, jag har fortsatt redigera den här vlogg 100. Alltså det har tagit så lång tid, gänget. Att kolla igenom 100 vloggar, alltså det tar ändå lite tid. Och sen klippa upp det, men det är ändå jävligt kul. Nej, men jag ska nog bara titta bort det sminket. Och gå och lägga mig snart, för att jag är jättetrött. Projektet imorgon är att handla mat, storhandla, för jag har ingen mat hemma. Inget, för att jag handlade ju typ inte inför jul och innan jul, eftersom jag visste att jag skulle åka bort och rensade ut så att inget skulle bli dåligt och sådär. Så att jag har ingenting hemma. Så imorgon måste jag handla. Så det blir vloggen imorgon. Men tack så jättemycket för att du har hängt med här i vlogg nummer 1 i denna vloggvecka. Och jag hoppas att du stannar kvar. Prenumerera nu på min kanal så att du inte missar någon video. Puss och kram. Vi ses när vi ses. Ha det bäst. Hejdå.